Dessa misstag gör din svenska långsammare, sämre och mer osäker. Men nästan alla nybörjare gör dem utan att märka det. I den här videon visar jag dig de 10 vanligaste misstagen som bromsar din svenska och hur du undviker dem från och med idag. Stanna till slutet, för det sista misstaget gör till och med många som redan är rätt duktiga. Ta gärna fram något att skriva på eller spara videon. Du måste komma ihåg dessa tips. Slå på undertexterna så att du förstår varje detalj. Fel 1. Du är rädd för att tala. Du är fortfarande rädd för att prata svenska. Så länge du inte pratar lär du dig inget. Många väntar. De tänker, jag är inte redo än. Eller, jag pratar först när jag blir bättre. Men det är ett misstag. För det ögonblicket, när du verkligen känner dig redo, kommer ofta aldrig. Och så länge du inte pratar blir du heller inte bättre. Att prata är inte målet i slutet. Att prata är vägen dit. Misstag hör till. Utan misstag ingen framgång. Varje barn gör fel när det pratar. Ändå lär det sig mer varje dag. Varför? För att det vågar. Du behöver inte vara perfekt. Du behöver bara börja. Number. Även om det känns svårt. Även om du är nervös. Just det är det viktiga steget. Prata högt med dig själv. Läs enkla texter högt. Föreställ dig att du pratar med någon. Använd appar eller prata med mig-videor. Eller hitta en språkpartner i verkligheten eller online. Det gör inget om du uttalar ett ord fel ibland. Eller om du inte vet om meningen är helt rätt. Det viktiga är bara, du gör det. Du är aktiv. När du pratar tränar du allt. Ordförråd, grammatik, uttal, självförtroende. Och ju oftare du gör det, desto lättare blir det. Rädslan blir mindre, du blir säkrare och en dag märker du kan uttrycka dig. Därför, vänta inte till senare. Senare är ofta för sent. Starta nu, med korta meningar, med korta samtal, med mod. Den som börjar prata tidigt lär sig snabbare. Och den som pratar vinner. Fel 2. Du lär dig grammatik. Du tror att grammatik är det viktigaste när du lär dig svenska. Det tror många. Därför sitter de i timmar över tabeller, kasus och undantag. De vill först förstå allt innan de säger ett enda ord. Men just det är misstaget. Så lär du dig inget språk. Grammatik är inget mål. Det är bara ett verktyg. Du behöver det, ja, men inte perfekt. Inte genast. Du måste inte kunna varje regel innan du pratar. Föreställ dig att du vill cykla. Så du läser manualen. Du lär dig hur man bromsar, hur man trampar, hur man styr. Men du kliver aldrig upp. Kommer du att lära dig cykla så? Nej. Du lär dig bara när du cyklar. Och med språk är det likadant. Du måste prata, lyssna, göra fel, bli bättre. Grammatik är viktigt, men det får inte blockera dig. Du ska lära den i verkliga sammanhang, i meningar. När du pratar, när du lyssnar, när du repeterar. Och plötsligt märker du, regeln kan du redan, utan att ha pluggat den. Du behöver inte 100% grammatik för att förstå 80%. Du behöver inte perfekt tempus för att prata i vardagen. Börja bara. Med enkla meningar, med tydliga mönster. Prata högt, läs högt, lyssna, härma. Behöver du en regel någon gång, slå upp den. Men låt den inte styra ditt lärande. Grammatik är ett verktyg, inte vägen. Den som bara kan regler klarar prov. Den som pratar förstår människor och blir förstådd. Det är det som räknas. Inte perfekt, utan äkta. Fel 3. Du repeterar för lite. Glömmer du ord när du pratar svenska? Många elever känner igen problemet. Du lär dig ett nytt ord, förstår det. Och vid nästa samtal är det borta. Det är helt normalt. Din hjärna minns bara det den ofta ser, hör och använder. En gång räcker inte. Inte 2 gånger heller. För att verkligen lagra orden måste du repetera dem. Om och om igen. Och aktivt. Inte bara läsa, inte bara bocka av en gång, utan säga högt, skriva och använda i meningar. Ditt mål är inte bara att veta vad ordet betyder.
Du vill kunna plocka fram det direkt i samtal utan att tänka. Och just det när du genom repetition. Att repetera är inget tecken på svaghet. Det är vägen till säkerhet. Till verklig språkpraktik. Utan repetition stannar det mesta i korttidsminnet. Och det försvinner snabbt. Du behöver repetition över dagar och veckor. Så bygger du ditt långtidsminne. Ju oftare du använder ett ord i olika situationer, desto bättre sitter det. Och här kommer ett extra tips. Det bästa du kan göra är att härma infödda talare. Då lär du dig inte bara betydelsen, utan också uttal, rytm och rätt betoning. Du får en känsla för språket helt automatiskt. Och just det kan du göra med den här videon nu. Lyssna på det här kapitlet en gång till från början och säg varje mening högt efter. Så lär du dig inte bara ord. Du tränar ditt minne, ditt uttal och din språkkänsla. Repetera, härma. Och du kommer att märka hur mycket bättre din svenska blir. Fel får. Du översätter i huvudet. Du hör en svensk mening och i ditt huvud rullar en film. Vad betyder det på mitt språk? Hur skulle jag säga det? Och först då letar du efter ett passande svar på svenska. Det är helt normalt. Nästan alla gör det i början. Men det bromsar dig. Det gör dig långsam. Det tar ifrån dig känslan för språket. Och en dag märker du. Du förstår orden men kan inte svara flytande. Varför? För att du tänker på ditt språk, inte på svenska. Målet är att lyssna, förstå och svara direkt på svenska. Utan omväg, utan inre tolk. Och ja, det går. Men bara med träning. Med mycket input. Med repetition. Med härmning. Med riktiga meningar. Om du bygger om varje mening i huvudet kommer svenska aldrig att låta naturligt för dig. Då stannar du alltid i lärläge. Du behöver språkläge. Och det får du bara när du ställer om hjärnan till svenska. Det är som en strömbrytare. Först svårt, sedan blir det lättare. Lyssna på svenska meningar. Säg dem högt efter. Använd dem i vardagen. Ju oftare du gör det, desto mer tänker du direkt på språket. Din hjärna lär sig det. Det tar inte evigt, men du måste hålla i. Extra tips. Lyssna på den här delen en gång till. Och den här gången säg varje mening högt efter. Utan att översätta. Bara på känsla. Så tränar du ditt öra, din mun och ditt tänkande. Tänk inte om svenska. Tänk på svenska. Fel 5. Du lär dig oregelbundet. 2 timmar på söndag och sedan 5 dagar inget. Så lär du dig inget språk. Din hjärna fungerar inte som en dator. Du kan inte bara lagra kunskap. Språk är som en muskel. Och muskler växer bara med regelbunden träning. Inte genom ett enda hårt pass, utan genom många små. Din hjärna behöver kontakt med språket, varje dag. Även om det bara är 10 minuter. Viktigt är rytmen, repetitionen att hålla i. Om du hör, läser eller pratar svenska kort varje dag, stannar du i flödet. Om du tar långa pauser börjar du nästan om varje gång. Många tänker, jag har inte tid att lära varje dag. Men det stämmer ofta inte. Du behöver inget stort tidsfönster. Du behöver bara en liten stund. Säg en mening högt när du borstar tänderna. Lyssna på en podd när du promenerar. Repetera några ord när du lagar mat. Så blir svenska en del av din vardag. Och just det hjälper dig. För regelbundet lärande är inte bara effektivare, det gör dig också säkrare. Du håller flödet, märker hur du förstår mer och tappar rädslan för att prata. Så vänta inte på det perfekta ögonblicket. Det behöver inte vara långt, men det måste vara regelbundet. Att lära svenska är ingen sprint. Det är en väg. Och den går du steg för steg, varje dag. Tips: lyssna på det här avsnittet igen imorgon eller i övermorgon. Och sedan igen. Ju oftare du sysslar med språket, desto mer fastnar det. Så enkelt. Fel 6. Du väntar på motivation. Du sitter där och tänker att du inte har lust idag. Du hoppas att motivationen kommer imorgon. Att du då är redo.
Men så funkar det inte. Motivation är inte starten. Motivation är resultatet. Den kommer först när du börjar. När du gör något. När du tar ett litet steg. Och just det gäller när du lär dig svenska. Du behöver inte vara supermotiverad varje dag. Du behöver bara börja. Även om det bara är 5 minuter. Även om du är trött. Även om du tror att det inte ger något just nu. För just i de stunderna växer du. Ju oftare du ändå lär, desto starkare blir din rytm. Och plötsligt märker du att du vill fortsätta. Du förstår ett nytt ord. Du säger en mening. Du gör ett litet framsteg. Och det känns bra. Det är motivation. Den uppstår av rörelse, inte av väntan. Så fira de små stegen. Skriv ner vad du lärde dig idag. Använd nya ord direkt i vardagen. Säg en mening du inte kunde igår. Var och en av dessa saker är en framgång, även om den verkar liten. Och just dessa små framgångar ger dig energi, inte tvärtom. Så sluta vänta. Börja, number. Gör något, säg något, lär något. Och resten kommer av sig själv. Motivation är inte nyckeln som öppnar allt. Den är ljuset du tänder själv. Med det första steget. Fel 7. Du har inget tydligt mål. Du säger, jag vill bara lära mig svenska. Det låter bra, men räcker inte. Utan mål har du ingen riktning. Och utan riktning går du hit och dit. Du lär lite grammatik, några ord, tittar kanske på en video, men inget fastnar. Du blir otålig för du vet inte vad du jobbar mot. Och just det är problemet. Din hjärna behöver en orsak för att hålla ut. Ett mål ger dig fokus. Det visar vad som är viktigt och vad som inte är det. Vill du studera i Sverige? Då behöver du andra ord än någon som bara vill beställa på semester. Vill du kommunicera bättre på jobbet? Då lär du dig på ett annat sätt än någon som vill förstå svenska serier. Målet bestämmer vägen. Och har du ett klart mål lär du dig mer motiverat, mer koncentrerat och mycket effektivare. Du måste inte ha ett stort mål. Ett enkelt räcker. Till exempel, jag vill kunna hålla ett kort samtal om 3 månader. Eller, jag vill inte längre vara nervös i telefon. Det viktiga är bara att det betyder något för dig och att du vet varför du lär. Så fundera, vad vill du verkligen? Och skriv ner det. Läs det varje dag. Och kom ihåg, utan mål står du still. Med mål går du vidare steg för steg. För den som vet vart hen ska stannar på vägen. Fel 8. Du använder svenska bara när du pluggar. Många lär sig svenska på kurs, i bok eller app, men bara där. Så fort lektionen är slut tänker, pratar och skriver de på sitt språk igen. Då blir svenska en skoluppgift, inte en del av vardagen. Men språk lever. Och om du inte använder det i vardagen förblir det främmande. Du behöver svenska inte bara när du pluggar, utan i verkliga livet. Ställ mobilen på svenska. Titta på serier med undertexter. Skriv inköpslistor på svenska. Prata med dig själv. Använd varje liten chans. Så blir svenska sakta till ditt språk. Fel 9. Du är rädd för att verkligen bli bättre. Många elever känner den känslan. Du lär dig svenska, förstår mycket, klarar dig, men djupt inne är du rädd att gå vidare. Varför? För då märker du hur mycket du ännu inte kan. Du är rädd för stunden då du provar något nytt och plötsligt blir osäker. Rädd för att jämföra dig med infödda talare. Rädd för att se hur stort språket egentligen är. Och just den rädslan håller dig fast. Särskilt många som redan är på medelnivå stannar här. De kan vardagsfraser, förstår serier, kan handla och tänker. Det funkar ju. Men så snart det gäller svåra ämnen, hobbyer, jobb, känslor eller åsikter saknas orden. Och just det är skälet till att du inte går vidare. Du stannar i din bekvämlighetszon. Du säger alltid samma meningar. Du använder alltid samma ord. Och till slut står du still. Vill du däremot tala flytande måste du kunna prata om allt. Om ditt arbete, om dina hobbyer, om ditt liv, om dina intressen, om världen.
Precis så pratar modersmålstalare. De talar inte bara om kaffe eller väder. De pratar om det som är viktigt för dem. Och det måste du också göra. Du måste börja utöka ditt ordförråd inom områden som hör till ditt verkliga liv. Älskar du fotboll? Lär orden för det. Om du lagar mat, lär de begrepp du behöver. Om du jobbar inom IT, lär de svenska orden i din bransch. Om du gillar att resa, lär orden du behöver utomlands. Och framför allt, var inte rädd för att se vad du ännu inte kan. Det är inget bakslag. Det är en signal om var du kan växa. Just där börjar ditt nästa framsteg. Varje modersmålstalare har ett stort ordförråd för att de kan många ämnen. Så gör samma sak. Utöka dina ämnen. Utöka dina ord. Utöka din värld. Och plötsligt kommer du att märka, du låter säkrare. Du låter naturligare. Du låter mer som en infödd. Du är inte längre rädd för det du inte kan. Du gläds åt att få lära dig det. Just det är verklig utveckling. Just det är flytande svenska. Det här var de 10 vanligaste misstagen som nästan alla som lär sig svenska gör någon gång. Kanske kände du igen dig i några punkter. Det viktiga är, du kan undvika varje misstag eller göra det bättre från och med idag. Och just så kommer du att prata svenska snabbare, säkrare och mer avslappnat. Kanske tänker du nu, wow, det var mycket! Men ingen fara. Spara videon, lyssna på enskilda kapitel igen och repetera de delar som är viktiga för dig. Repetition är din vän. Skriv gärna i kommentarerna, vilket misstag var nytt för dig? Vilket gör du kanske just nu? Och vad ska du ändra från och med nu? Om videon hjälpte dig, ge mig en like och prenumerera på kanalen så missar du inga fler tips.